är du en elev i årskurs 9, men du är lite osäker på vilket minoritetsspråk du ska välja. Då har du kommit helt rätt. För jag är en expert på jiddisch, och det ska du få se nu. Innan nigen vi har sådd, hos David har gespilt för gott, när dir vårt snischke vejna za jeshu. Och med zingta zoi, afar, asol, amishe berech hebt akol, der duler meilech hebt a halleluja. Nu ska jag berätta varför du ska välja jiddisch. Jiddisch är ett germanskt språk som talas av 3,5 miljoner judar i hela världen. Det kommer från jidd som betyder jude. Det pratas över hela världen men är inte knutet till något speciellt land. I Sverige började jiddisch användas på 1600-talet då det kom judar från Östeuropa till Sverige. Det var först i slutet av 1700-talet som det uppstod en kontinuerlig användning då de första judiska församlingarna i Sverige grundades. Jiddisch var modersmålet för flera miljoner europeer fram till andra världskrigets början, 1939. Många miljoner jiddischtalande blev offer för den nazistiska förintelsen och språket började talas i mindre utsträckning. Jiddisch är en blandning av flera olika språk såsom hebreiska, tyska och slaviska språk. Man kan nämna en del likheter med tyska när man lyssnar noga. Shalom aleichem. God morgon. Vi allt sent i. Ich bin 15 år alt, an ir. Ich bin 16 år alt. Ljuden liknar tyskan. Melodin låter bekant och vissa ord och uttryck känns igen. Jiddisch skrivs med hebreiska tecken och man läser från höger till vänster. Man kan även skriva jiddisch med latinska bokstäver. Om man läser tyska som andra språk är det en självklarhet att lära sig jiddisch då man får en stor fördel. Här kommer lite modern facts om jiddisch. Vi kör att Albert Einstein talade jiddisch och vem vill inte prata samma språk som 1900-talets största vetenskapsman. Han var väldigt engagerad i detta och grundade till och med ett jiddisch-institut i Vilnius. Nu till lärare Alma! Nu ska vi se om du kan om jiddisch. Vet du vad ich bin i deutsch betyder? Det var riktigt klurig. Kanske du är vuxen? Nej, din dumbom. Det betyder jag är en idiot. Den här då? Du biskott. Åh, den vet jag. Det betyder det är gott. Nej, inte riktigt där heller. Det betyder att du är fin. Va? Tack så mycket. Nej, det var inte riktigt menat till dig. Det här är den sista. Om du inte klarar den här kommer jag ge dig underkänt. Okej. Es ist basulen oidisch. Kan du säga det där igen, tack? Es ist basulen oidisch. Ah, precis! Det är kul att lära sig jiddisch. De flesta som har jiddisch som modersmål är överlevare från förintelsen. Det är viktigt att lära sig jiddisch i skolan så att språket ska leva kvar i samhället och inte glömmas bort. Det var många jiddischtalare som dog under förintelsen och för att minnas alla som mitt i sitt liv är det viktigt att föra deras språk och berättelse vidare så att det inte händer igen. Styrkan är att vara en minoritet är att man ska känna gemenskap med andra som pratar samma språk. Eftersom det inte är särskilt många som talar jiddisch så kan man känna ett speciellt band mellan varandra. Personer som har haft släkt som har varit med om förintelsen kan lära sig jiddisch och på så sätt lära sig mer och komma närmare sina anhöriga som gick bort. Om man tillhör en minoritet har man många att dela traditioner och kultur med, som man kanske inte har annars här i Sverige. Om du väljer att lära dig jiddisch kommer du få mer än bara ett språk. Du kommer få en ny gemenskap, en ny tillhörighet. En annan fördel med att lära sig jiddisch är att man kan prata med judar som inte kan svenska och få en bättre inblick i deras liv och traditioner. Nu vet du allt du behöver veta och vi hoppas på att du väljer det rätta valet. Jiddisch!